Nu jävlar! Spring! Kör man då! Han är borta. Vad var det här? Nu jävlar. Ny Pokémon! Första. Vad heter det du ska fungera? Slowpoke. CP80. Det måste vara dåligt nu. Nej, jävligt dåligt. Så du menar att jag ska fånga du den? Du borde kunna fånga den. Om du träffar den på första så stannar den. Jag måste vara i årets sämsta Pokémon-fångare. Ja! Jag fick det! Okej, okay. Got you! Hur mycket var den värd? 530. Jag tog en raspberry och jag tog en svart gul boll. Oj, kan du hålla den? Va? Den är sjukt jobbig. Katt igen, vad är det som händer? Där! Pokébollen bubblar. 1 2. Nej! Jag fick poäng. Så stack den jävlen. Slut på sådana här svarta. Ni kan kolla här om ni vill så. Där, så ser man ut. Så ser man ut. Jag har en app och katt för nu. Nu måste han stanna. Det är en lång film detta. Bam, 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 bam! Men vi är ändå sämre. 34. Det var ju. Det är lättfångat. Fin frilla. Kolla grisen där bak. Jag tror jag ska köra med en blå boll. Tuba hon etta. Blå boll! 7! En Blastoise. Dagen kan inte bli mycket bättre. Ska bara fånga han också. What the fuck? Är han svår att fånga ens? Jaha du. Ja men vad fan. 2 hours later. Va? Stanna nu, jag träffar. 6 hours later. Gotcha. Så incensen avlönar sig. Vi har en vild picka här. Tänkte vi gå upp här uppe så att ingen vind stör någon. Jag vet inte om det är tillfällighet eller om det är för att man är här. Det är få
får ni helt enkelt avgöra. Vi får se om vi får han först. Han hoppar ut direkt. En svart boll. Kom igen, ge mig honom nu. Vi behöver candy. We need a Raichu. Vi fick han. Kolla på den här beasten. Aldrig sett något liknande. 1200. Och så har jag inga bollar. Har jag bara röda bollar? Nej. Jag kan inte ens träffa honom. Han bara slåss. Lugna. Han bara slåss. Hjärta. Två. Nej, stanna, stanna. Vi får ett försök till. Vi träffar han. Ingen bakkast. Den är curve. En. Två. Tre. Oh my god. Jag tror det är den sista vi behöver för att kunna evolva till Weezing. Men vi får se. Vi får se hur mycket kan vi ha sen. Ska vi fan inte behöva använda blåa bollar till denna här? Nej. Du får en blå boll. Utan Raz. Det är ingen så. Du sträcker inte mig längre. Behövde jag inte heller. Yes. Se så mycket kan vi. Oh, 45. Vi kan. Too much wax. Wax on. Titta. Kabuto. Kabbe. Det är inte varje dag. Hur många sådana har du fångat? Jag har fångat en. Där. Va? Du har fått en ägg. Ja. Det har inte jag. What? Han var inte ens med på sightings. Jäklar, en Pikachu som är 604. Ja, vi får använda blåa bollar till den. Och är någonting i buskarna, någon som måste vilja ha Pikachu. Den stack iväg lika snabbt igen. Nej, han har putt. En till Raz. Den är mer värd att slösa bollar på vad Magneton är, kan jag säga. Vi fick en rare, väldigt rare. Nej. Kan vi prova utan Raz? Nice. Kom igen nu. En. Två. Tre. Pikachu. Sjuka att X. Pulpa på incens. Jesus Christ. Vi tar blåa bollar. Som ni ser är det bara en svart. Så den här är till något. Och det kommer något riktigt speciellt. Alltså jättespeciellt. Prova utan Raz på han också. Två. Nej. Ryk inte. I need the candy. I need the candy. Yeah, the Bulbasaur candy I need. Kom igen nu. Två, tre. Var det tre? Ja! Ja, det har gått ett tag sedan den senaste, men nu har vi en äntligen här. Vi har 68 candy.
Ni vet vad vi behöver. Vi behöver... ja, drygt 30. För en blå boll. Försöker samla på mig så mycket som möjligt nu när vi ändå är här. Och den blomman där i bakgrunden är... inte alls jobbig. Han hoppar ut. För att jag glömde Raz på den. Kastar vi en till. Det var inte lika kallt idag. Nej. Nej. Här går man och letar. En av få vi faktiskt behöver. Har jag fått höra. Vi använder en... vi chansar inte. Skiter i vilken CP det var. Vi ska ha dig! Så är det. Nu fick han. Är det inte typiskt varje gång man sätter den som buddy så hittar man den i det vilda. Det är ju helt galet alltså. Varje gång. Min var inte så mycket. Det är ju inte ens så mycket. Jag fångade ju för fan en vargplom som var 1800. Vad fick han på? Jag minns sluss bara. Nu Pokémon! Tror jag går här. Kom igen nu, stanna! Två. Yes! Oh, 140! Bara två kvar. Herre Jesus. Register to Pokédex. New Pokémon. Det var bra. Den här incensen är ju sjuk. En Rhyhorn. Sist jag sa han var när jag hade näste hemma hos mig. 768. Detta är ju bra. Detta är riktigt nice att få dubbelcandy på dessa Pokémon som man nästan aldrig hittar. Det här är ju helt galet. Är det utsikten? Är det utsikten som gör det? Allt detta här. Ja, jag ska ju fånga den också såklart. Men så. Ja. Nej, men då kan vi ta det så här istället då. Att jag tänkte att en av frågorna idag skulle vara att ni ska ställa frågor till mig. Om det handlar om mig eller handlar om någonting annat som ni vill undra över. Eller okej, det blir inte mer för instilla än sån här. Han bara sparkar. Hitmon. Så. Fick du han? Hade du han? Ja. Ja, men varför? Han bara slåss. Han är som han är från Tekken. Ho-Rang. Vad fan han heter. Är du? Åh, vad det blåser. Vi är... We'll be right back.